skällde men tiden stod still. Allting avgörs nu. I en värld i stilla sorg sätter vi vår sin. Frusna står vi men jorden i brand. Vilsna i vår gång. Ja, tack för idag. Ja, vi ses på måndag. Hej! 1, 2, 3. God morgon, god kväll, här är det som har hänt. Och här är allt vad alla tyckt om det som hänt. Och allt vad alla tyckt om det som alla tyckt om det som hänt. Vi anser att Olsson agerat förkastligt, för att inte nämna odemokratiskt och krasst, när de valde att inte agera på fakta som framkommit i departementets kommitté. Och dessutom IPCC säger vi måste agera för att undvika tillstånd av matbrist och svält. För åkermarken utarmas, fiskarna dör och populationen av pollinerare har nått nya bottnar. TV4 Sanna Karlsson delar med sig av sin viktresa. Kolla vad tjock hon var, men nu är hon smal. Bränderna i världen, de fortsätter att turnera, fast man trodde att nu borde väl träden tagit slut, men nej. 10 bästa grillarna för 10 bästa stekarna och 10 bästa testerna för tändvätska och kol, för du vet att Regnskogen skövlas så snabbt att vi inte hinner räkna hur många fotbollsplaner det är per sekund. Men säkert kan vi säga att jävligt snabbt går det, och snabbare och snabbare och snabbare och snabbare. Och skogsindustrin visar lysande siffror och hoppfull tillväxt och stigande aktier. Finns ingen anledning att detta ej kan fortsätta för evigt, säger vd Per Anton och tillägger att ditt schampo döda fiskar, ditt balsam gör dig steril och dina kläder sys av slavar och din macka gör dig tjock. Dags att välja för någon. andas in, andas ut. Stora hunden, lilla Rut. Andas in, andas ut. Kissande katten, lårbensknut. Sträck din nacke, sträck din rygg. Känn hur du är lugn och trygg. Andas in, lugn och ro. Liggande stolen, stående ko. Andas in, andas ut. Stora hunden, lilla Rut. Andas in, andas ut. Kissande katten, lårbensknut. Sträck din nacke, sträck din rygg. Känn hur du är lugn och trygg. Andas in, lugn och ro. Liggande stolen, stående ko. Andas
Andas in och ut och sträck. Tänk inte på undergången. Andas ut, andas, slappna av och njut medans du kan. Bygg en liten koja, kryp in i dig själv. Andas och lyssna hur det ekar mot din bröstkorg. Rensa dina chakran, drick ett glas vin. Tänk på din navel, för vem orkar känna världssorg. Andas i ditt bäcken, kolla på en film. Tänk på din navel, vem orkar tänka på något annat. Namaste. Ja, den är ekologisk. Komposterbar. Ja, de tipsade om yoga på jobbcoachningskursen. Ja, det ska vara bra mot stress. Funkar riktigt bra faktiskt. Ja, jag heter Ella. Jag bor här. Det är min lägenhet. Alltså, jag vet inte hur många andrahandsboenden jag flyttade runt emellan innan jag till slut fick ett fast jobb och kunde köpa den här. Ja. Sen blev jag av med jobbet i våras nu då. Det där med corona, ni vet. Jag jobbade i en klädaffär. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag går en kurs i bokföring genom Arbetsförmedlingen. Jag kommer bli ekonomiassistent. Jag vet inte. De säger att jag säkert får jobb sen i alla fall. Jag flög till Lesbos i våras. Jag vet att det är dumt att flyga, men jag längtade efter sol. Jag kände mig så deprimerad. Boka din resa till Lesbos med oss. Vi kan resor. Om det är det genuina Grekland du är ute efter, då ska du resa till Lesbos. Här väntar mysiga familjefina tavernor och gästvänliga invånare som gärna spenderar eftermiddagen på ett lokalt café. Unna dig en avslappnande semester i lugn och ro. Det var ju precis vad jag behövde. Sen fick jag höra på nyheterna att det fanns de som kom till Lesbos av andra anledningar. Mohammed Akhberi till exempel. Jag hoppas få lämna det här helvetet så fort som möjligt. Han var bara 25 år. Precis som jag. Inifrån flyktinglägret Moria på den grekiska ön Lesbos vädjar man nu om EUs hjälp för att klara av den allt mer kritiska situationen. Rapporter kommer in om inhumana förhållanden och det råder brist på mat, mediciner och hygienartiklar. Jag googlade vidare och läste om flyktinglägret Moria på Lesbos. Ett läger avsett för 3000 personer. Men där fanns 20 000. Och de var över 5000 barn. Lägret är som en mardröm. Det blir bara fler och fler och det blir mer och mer avfall. Våld, bränder. Utanför lägret är ännu fler människor. Där är allt ännu värre. De har varken mat eller pressändningar. Ja, de har ingenting. Ja. Och nu har hela lägret brunnit ner. Flyktingarna bara fick lämna med det de hade på kroppen. Resan var väl okej.
Inte som i reklamen precis, men det var skönt med sol. Lite konstigt kändes det. Att ligga där på stranden och veta. Det kom 100 människor om dagen över havet. Så det här med att bli ekonomiassistent. Jag vet inte. Ibland tänker jag att jag skulle passa på att göra något meningsfullt nu när det blev så här. Med mitt jobb och allt. Alltså, passa på att göra något som spelar roll. Göra skillnad. Men jag vet ju att det är en massa saker som skulle behöva förändras. Man hör ju om klimatförändringar och arter som dör. Jag har blivit mer och mer orolig faktiskt. Vad kan jag göra? Det finns ju så många andra som har bättre koll på det där. Politiker och experter. Det måste ju finnas en plan. Ja, Sverige har miljömål. 17 stycken. Eller hur? Ni har också läst om. Det ska vara klart 2020. Det är ju nu. Visst är det. Begränsad klimatpåverkan. Frisk luft. Bara naturlig försurning. Giftfri miljö. Skyddande ozonskikt. Säker strålmiljö. Ingen övergödning. Levande sjöar och vattendrag. Grundvatten av god kvalitet. Hav i balans. Levande kust och skärgård. Myllrande våtmarker. Levande skogar. Ett rikt odlingslandskap. Storslagen fjällmiljö. God bebyggd miljö. Och ett rikt växt- och djurliv. Det låter ju jättebra. Så, hur har vi levt upp till de här målen? Kontakta miljödepartementet. Vi har inte begränsat våra växthusgaser, så pass att det inte är fara för vår natur. Vi har väl heller inte riktigt sett till att vår luft är så ren att ingen kommer till skada. Det var ingen som såg till att det inte blev mer försurning än vad mark och vatten tål. Och vi har väl inte riktigt lyckats egentligen med att få bort vårt gift. Men vi har en säker strålmiljö och det är väl bra. Och ingen annan har väl heller gjort riktigt det de ska. Och vi har ett skyddande ozonskikt. Och vi har inte slutat med övergödning. Och vi har inte grundvatten av god kvalitet. Och protokollet säger att sjöar och vattendrag inte är särskilt levande. Det verkar som vi knappt har klarat av det mest basala för att planeten ska må bra. Men något som vi verkligen borde klarat av, att ha en storslagen fjällmiljö. Men vi har inte klarat det, det känns inte så bra. Och vad menar vi ens med det, vad är det vi vill ha för att få en storslagen fjällmiljö? Ingen hav i balans, ingen levande kust och skärgård, ingen myllrande våtmark eller levande skog, inget rikt odlingslandskap och en god bebyggd miljö och ingen rikt växt- och djurliv. Ett hav i obalans, en döende kust och skärgård, ekande våtmark
och skog i förfall. Ett fattigt odlingslandskap och en väldigt dåligt byggd miljö och sinande växt och djurliv. Men tänker ni gå nu? Va? Men EU då? EU har ju utlyst klimatnödläge. De bryr sig om klimatet i alla fall. Ja, faktiskt. Även om Sverige levde upp till våra mål så var vi faktiskt ändå bättre än övriga EU. Okej. Ja, men om inte politikerna gör tillräckligt, då får väl vi medborgare ta tag i saken då. Ja, då får vi göra vad vi kan. Ja, vad kan jag göra? Ja. Ja, men mina egna utsläpp, de kan jag i alla fall påverka. Det finns såna där tester för ekologiska fotavtryck, det kan jag göra. Ellas ekologiska fotavtryck, Ellas ekologiska fotavtryck. Välkommen Ella till Ellas ekologiska fotavtryck. Programmet där vi testar Ellas ekologiska fotavtryck. Välkommen Ella, hur känns det? Ja, hur många bor i din lägenhet? Ja, det är bara jag. Hur många kvadrat är den på? 36. Hur tar du dig till jobbet? Ja, jag blir av med jobbet, jag pluggar. Hur tar du dig dit? Tunnelbana. Äger du en bil? Nej. Får du mycket nya kläder? Ja, ganska mycket faktiskt. Skönhetsprodukter och accessoarer? Det blir en del. Äter du kött? Ja, fast mycket vegetariskt. Choklad? Ja, ganska mycket. Har du telefon, padda, laptop? Ja. Telefon, padda och laptop? Ja, precis. Har du flugit någon gång under det senaste året? Ja, det var ju den där resan till Lesbos. Ja, tack Ella. Då är vi snart tillbaka med resultaten i... Ellas ekologiska fotavtryck, Ellas ekologiska fotavtryck. Grattis Ella, det ser riktigt bra ut för dig. Du hamnar under det svenska genomsnittet. Du landar på 3,3 jordklot. 3,3 jordklot. 3,3 jordklot. Men vi har ju bara ett. Ja, men... alltså, det svenska genomsnittet är ju då på 3,5 jordklot. Ja. Och alltså... Vi får tänka på att liksom... Sveriges kollektiva konsumtion, det är bara skattepengar går till. Redan det förbrukar ju 1,7 jordklot. Men det var allt för den här veckans avsnitt av Ellas ekologiska fotavtryck, Ellas ekologiska fotavtryck. Okej. Så bara genom att vara medborgare i Sverige så förbrukar jag 1,7 jordklot. Även om jag inte skapar några egna utsläpp. Ja, då måste jag ju göra någonting som är så bra att det väger upp för det. Ja, du har ju 8 timmar om dagen som du arbetar på. Ja, jag skulle kunna göra något klimatpositivt på min arbetstid. Ja, men det jag kan, det är ju sälja kläder. Jag skulle kunna sälja bättre kläder. Ekologiska. Rättvisemärkta. Jag kan sälja kläder som håller. Ja, det gör du inte klimatneutral direkt. Nej, men jag kan sälja någonting som gör att utsläppen minskar. Jag kan sälja cyklar. Är det cykelbrist som gör att vi cyklar för lite? Men vad ska man sälja då? Trädiskborstar och datamus i trä, bambusugrör och bambuportmone, så alla slänger sina äckliga
äckliga grejer i plast och förfinar sin estetik som medelklass. Du kan sälja yogamattor som går att kompostera och en låda för att måste kompostera dem. Du kan sälja tesvampar som går att fermentera. Du kan sälja en menskopp att menstruera i. Du kan sälja en solcellsdriven liten gräshoppa som hoppar och dansar i direkt solljus eller under en stark lampa. Kul, lärorikt och fascinerande. Men det har ju redan det finns redan ett Zettas webbshop. Ja, fan då. Ja. Jag får en känsla av att Ella inte tycker att det räcker att sälja mindre plast och mera glas. Prova väl att lägga i en något högre växel. Vi provar något med lite mera gas. Du kan sälja vattenreningsapparater. Du kan sälja en solcellspanel. Du kan sälja en grep och sätt potatis. Du kan sälja ett fejkat dödsattest. Eller så köper du allt det där och behåller det. Ja, vilken bra idé. Du kan köpa vattenreningsapparater. Du kan köpa en solcellspanel. Du kan köpa en grep och sätt potatis. Du kan köpa ett fejkat dödsattest. Du kan flytta ut i djupaste skogen och leva på nässlor. Du kan lära dig att vrida nacken av en kanin och sen förutspå vädret i kaninens himmelmäte. Göra gödsel till potatisen av ditt eget bajs. Du kan flytta ut i djupaste skogen och leva på nässlor. Du kan lära dig att vrida nacken av en kanin och sen förutspå vädret i kaninens himmelmäte. Göra gödsel till potatisen av ditt eget bajs. Ja. Fast nu läser jag ju till ekonomiassistent. Ja, det blir nog bra. Fast det var mest hon på Arbetsförmedlingen som ville det där. Jag vet liksom inte vad man ska satsa på i de här tiderna. Det är så mycket som är förändring. Ja, men både bra och dåliga saker faktiskt. Ja, men nu med corona. Vet ni att det var första gången någonsin som utsläppen minskade på riktigt? Och tänk på alla barn som demonstrerar och strejkar för klimatet. Ja, men jag är faktiskt ganska stolt att Greta kommer från Sverige. Samtidigt, det kan bli både torka och översvämningar. Ja, det är det ju redan. Alltså i Bangladesh där är 100,000-tals människor på flykt undan översvämningar. Det finns 71 miljoner flyktingar i världen. Alltså om jag får barn, kommer de behöva fly? Kommer jag skaffa barn? Och torkan och bränderna, det är ju inte bara långt. Det händer ju här också. Minns ni förra sommaren? Då brann det i Sverige. Så min mormor och morfar, de fick evakueras från sitt hus. De är ju gamla. Och brunnen i mammas stuga, den tog slut. Vi vet ju vad det är som händer. Det är inte som att vi inte vet. Forskningen är tydlig. Och ändå så fortsätter vi att släppa ut mer och mer koldioxid. Och vad väljer vi för ledare? Alltså, herregud. Det spelar ju ingen roll att folk vet och folk protesterar och försöker göra vad de kan. Men ändå så händer vi upp mer och mer olja. Och vad gör jag? Jag vet ju också. Jag lever ju på här som vanligt. Men vad kan jag göra?
det är vi. Paolo Coelho, Mia Törnblom och Isabella Löwengrip. Vi ser du ligger här i sängen och tåter. Vi säger ställ dig upp och gör någonting åt det. Om du verkligen vill det så gör det här om nu. Världen längtar efter frälsning så varför inte du? Jag ska skapa förändring. Okej. Jag ska skapa förändring. Ja, men om jag vill göra ett positivt avtryck, då räcker det inte med att göra så lite dåligt som möjligt. Eller ens själv försöka göra något bra. Jag måste ju få med mig fler. Alltså om alla fattade hur illa läget var och vad som behövde göras, då skulle vi göra det tillsammans, eller hur? Ja, alltså. Ja, då börjar vi. Då börjar man med lägesbeskrivningen. Det sa de på jobbcoachningskursen. Klimatkris. Klimatkris. Så varför har vi ens en klimatkris? Ja, vi har ju haft 100 år med olja. Olja. Billig fossil energi som vi har gjort av med jättesnabbt. Snabbare än vad klimatet tål. Jättesnabbt. Ja, nu är den snart slut, men oljan hinner förstöra klimatet innan dess. Jag vill egentligen överutnyttjat alla naturens resurser. Skogar. Resurser. Skogar. Drickbart vatten. Odlingsbar mark. Fiskebestånden i havet. Ja, mineraler. Det har märkts ganska länge att naturen tar stryk men ändå inte kunnat sakta ner. Sakta ner. Göra mindre. Sakta ner. Ja, och nu vet vi ju bättre. Nu vet vi att vi inte kan konsumera som vi gör. Nu ska vi ändra på det. Jag ska få alla människor att leva hållbart. Men om vi minskar vår konsumtion och expansion, då kraschar ekonomin. Ekonomikris. Ja, alltså,
Du såg väl det under corona att utsläppen gick ju ner men företagen gick omkull och massa människor blev arbetslösa. Ja, du bland annat. Varför funkar ekonomin så? Varför kan vi inte få det vi behöver? Och ta hand om naturen? Ta lagom om naturens resurser? Ekonomi, det betyder ju just hushålla med resurser. Men vår ekonomi verkar snarare göra slut på resurser så snabbt som möjligt. Mm. Men om man tar oljan som exempel. Det är redan investerat i att ta upp mer olja än vad klimatet tål. Och de som investerat i olja vill förstås ha avkastning på sina investeringar. De investerar fel. Om man kollar här till exempel. Norge. Olje- och energiminister Sylvi Listhaug delade i januari 2020 ut 69 nya tillstånd till 28 oljebolag. Va? Oljan från ett nytt jättefält stärker Norges position som en av världens största utsläppare av koldioxid. Va? Va? Vadå? Norge tänker öppna nya oljefält nu? Är de inte kloka? Alltså... Vad är brådskan? Kan det inte vänta i 20 år eller i alla fall 10? Om inte för klimatnödläget så i alla fall för att oljan kommer ju vara värd mer i framtiden. När utbudet har minskat. Alltså... Är de så verkligen så fattiga att de måste få upp all olja nu? Ja, Bolsonaro, han lät ju Amazonas brinna för tillväxtens skull. Men där har de i alla fall akut fattigdom att hantera. Men Norge? Så varför tar de ett sånt beslut nu? Ella, kan du komma hit? Tänk dig att du befinner dig i ett konferensrum högst uppe i Rockefeller Center på Manhattan i New York. Okej. Stora glasfönster längs hela väggarna. Året är 1982 och du sitter med i styrelsen för Exxon. Exxon? Oljebolaget? Ja, olja och gas. Alla de andra i styrelsen har i hela sina liv suttit med i bolagsstyrelser för bland annat vapenindustrin, läkemedelsindustrin, fordonsindustrin, banker och försäkringsbolag. Och jag då? Var har jag varit innan? Ja, du har varit i Pepsi Cola. Ni har alla här klättrat upp i näringslivshierarkin och ni befinner er nu i ett av världens rikaste och mäktigaste aktiebolag. Ni är i toppen av era karriärer och ni vill behålla den här positionen till varje pris. Okej. Och vad är mitt uppdrag? Du sitter med i styrelsen för att du representerar en stor ägare i bolaget. Alla styrelseledamöters uppgift är att maximera vinst för aktieägarna och stärka bolaget i positionen på marknaden. Okej. Och vilka är aktieägare i Exxon? Typ vem som helst. Ingen vet riktigt och det förändras också varje minut. Ja, det kan vara fackföreningar och pensionsförvaltare. Privatpersoner, företag. Försäkringsbolag och banker. Ni har just tagit del av en rapport där ert eget forskarteam visar att era produkter olja och gas ökar koldioxidhalten i atmosfären, vilket kommer leda till klimatförändringar och global uppvärmning.
Ja, hörni. Ja, det här ser ju riktigt illa ut. Och dessutom vill forskarna publicera den här rapporten. De hänvisar till att vi faktiskt har etiska riktlinjer. Ja, men det kan vi väl till att börja med avslå. Ja, men absolut. Va? Men hur tycker ni att vi ska hantera det här? Vad tycker du, Ellert? Ja... Alltså, hur tillförlitlig är den här rapporten? Vi har anlitat de mest kompetenta forskarna som finns. Bättre prognos går inte att få. Med den här rapporten så vet vi ganska exakt hur illa det kommer gå. Från och med nu handlar det om hur vi agerar. Hur vi agerar? Eller, så länge människor är beroende av olja så kan vi ju sälja den. Men den här kunskapen kan komma att påverka aktievärdet snabbt. Men vad tror ni? Hur mycket av det här kommer vi kunna dölja för allmänheten utan att ägarna känner sig lurade? Lura ägarna? Ja, att ge aktieägarna rätt mängd information blir en svår balansgång. Vi måste ju ändå hålla ryggen fri så vi inte kan bli stämda i framtiden. De stora ägarna kan vi nog klara. Känsligast blir nog pensionsförvaltare. Men ska vi verkligen ljuga om det här? Ella? Vill du vara med i styrelsen, eller? Jag vet inte. Alltså inte om vi ska... Jo, det vill du. Kom igen nu, spela med. Vad är din uppgift i styrelsen? Okej. Maximera vinst för aktieägarna och stärka Exxon i konkurrensen på marknaden. Ja, bra. Och det är ju vdn sen som utför allting. Så att för oss är det bara att ta besluten. Så ja, är du med nu då? Ska vi köra? Okej, ja. Okej. Den här rapporten får inte nå ut utanför vd och styrelserum. Verkligen inte. Hur bra vi klarar av det här hänger på 2 saker. 1. Hur väl vi lyckas låsa in nationer i fossilberoende. Och 2. Hur väl vi lyckas så tvivel om att klimatförändringarna verkligen beror på olja och gas. Vi får anställa fler personer som skapar goda relationer till politiker. Och vi får anlita forskare som finansierar forskning som visar andra resultat än det här. Vi kan också motverka och förhala utbyggnad av alternativa energikällor. Ja, det här kommer bli kostsamt. Men om tobaksindustrin kunde dölja i flera decennier att rökning var skadligt, då ska det nog gå ändå. Men hur mycket resurser kan vi lägga på det här utan att tappa marknadsandelar? Ja, API kan ju ta en ganska stor del. API? API är The American Petroleum Institute. Det är världens största branschorganisation för olja- och gasindustrin. Vad är en branschorganisation? En branschorganisation ordnar PR-event och reklam, finansierar publikationer, tankesmedjor, gör politiska donationer, lobbyism, den typen av grejer. Ja, men API kan ju ordna utbildningar och konferenser. Publicera böcker och göra politiska donationer. Ja, bra där, Ellert. Och med politiska donationer kan vi också få in en fot i den akademiska världen och påverka forskningen. Och koldioxidforskningsprogrammet som producerat just den här rapporten, de får vi förstås avveckla. Forskarna har utgett tystnadslöfte för resten av sina liv faktiskt, så att de lär inte utgöra något hot. Men vi kan också anställa lobbyister och såna här, tankesmedjor. Så vi stoppar alla åtgärder mot klimatförändringar. Det gäller ju att stoppa klimatavtal och urvattna de avtal som vi inte kan stoppa. Ja, förr eller senare kommer ju sanningen fram. Men med lite villospår kan vi nog skjuta upp den dagen rätt länge. Ja, tack för ett bra möte. Det var inte lätta beslut idag. Ungefär så här vet man att Exxons strategi såg ut fram till 2014. Efter mötet gjordes stora donationer till både Harvard och Stanford universiteten. Och flera av de som arbetade inom tobaksindustrins kampanjer anställdes igen för att förneka klimatförändringarna. Det som var värre var för Exxon var att strategidokumenten läckte ut. Kanske var det någon som fick dåligt samvete och inte såg ut längre.
okej, jag fattar. Aktiebolag. Deras uppgift är att maximera vinst. Och de löser de problem som står i vägen för den. Men känner de sig inte kluvna? Alltså vad säger de till sina barn? Ja, vad tror du? De kanske tänker att marknaden löser det där. Att de genererar jobb och tillväxt. Ja, tillväxt är bra för alla. De tänker kanske att det inte är deras jobb att rädda klimatet och sånt där. Att det blir bra om aktiebolag bara gör det de är avsedda för. Oavsett vad de tror så är det vad som finns nu. När vi gör naturens resurser till varor så är det i regel genom aktiebolag. Det konstiga är ju kanske att människor blir så besvikna när aktiebolag agerar som just aktiebolag. Okej, men det var ju aktiebolag. Jag fattar fortfarande inte varför politiker tar beslut som i Norge att öppna nya oljefält nu. Men om du är politiker nu, Ella. Ja, Okej. du är den här modiga politikern. Den som miljörörelsen har längtat efter. Och som naturen har längtat efter. Nej, fel. Vad skönt att du är här nu och vill lyssna på mig. Ja, det vill jag. Jag vill göra allt jag kan som politiker. Ja, men jättebra. Då får ni börja med att inte ta mer resurser än vad jag kan återskapa. Jag har faktiskt förberett en liten lista här. Wow, bra. Oj. Okej. Ja, men om vi börjar där med alla gifter och kemikalier ni släpper ut. Ni får sluta med dem, för det är jätteäckligt. Ja, jag fattar. Verkligen. Ja, men jag är politiker nu. Jag ska ta ansvar. Ja, men bra. Då får ni också sluta med stoppa de här vanadiumgruvorna, stoppa skogsskövlingen, sluta fiska med trålar, låt för guds skull oljan och kolen vara kvar i marken då. Bygg inte ut några nya oljeraffinaderier, flygplatser, motorvägar. Bara sluta med det. Ja. Det låter rimligt. Jag ska verkligen göra mitt bästa. Ja. Jag måste bara kolla med näringslivet. Och facket. Och Konjunkturinstitutet. Absolut. Och väljaropinionen. Ja. Lös det bara. Ja, hej. Ja, hallå. Jag har en liten lista här från Moder Jord. Hon har lite synpunkter på grejer. Jag räknar lite på det. Ja, alltså dels är det här med olja. All olja, gas och kol, det måste bara stanna i jorden. Det är bara, vi får inte ta upp det. Men olja, det är jätteviktigt för börsen. Börsen kommer krascha och bankerna kommer också gå omkull. Oljan är superviktig. Okej, men sen är det skogsskövlingen. Vi måste sluta med det. Vi får inte hålla på och bara... Alltså, men det är en jätteviktig exportvara för Sverige. Det måste vi få. Okej, men utfiskningen då och gruvorna, kan du göra något åt det? Alltså, det är nästan det viktiga. Det är arbetstillfällen. Det finns så mycket arbetstillfällen i det där. Om du ska bli omvald i framtiden, det blir väldigt svårt. Gifterna här då? Kan vi lagstifta mot några gifter? Ja, det skulle kunna gå. Men företag gör ju nya gifter hela tiden, så det kommer snart vara ogjort. Ja, men det kan ni göra. Ja, vi tar den då. Tack. Ja, men hej igen. Hej. Hallå. Ja. Ja. Det var inte så lätt som jag trodde. Men du vet, alla vill ha arbetstillfällen och tillväxt och det verkar inte som att det är så många grejer som funkar med din lista. Men alltså, arbetstillfällen, tillfällen att arbeta. Precis. Men ni kanske ska ta det lugnt istället. Ja, okej. Men i alla fall de här gruvorna, vi måste tyvärr ha dem. För nu, allt ska ju gå på batterier och då måste vi ha mineralerna. Alltså fossilfritt, du vet, det är för din skull. Men
Så du lämnar kvar oljan i marken för att istället spränga upp den för mineralerna? Ja, eller... Jag vet för inte om vi kan lämna oljan. Nej men va? Nej men det är så mycket som ska produceras. Alltså näringslivet kräver att få använda den också. Alltså nej. Oljan måste stanna kvar, annars är det kört. Ni kommer dö. Jag fattar, men alltså... Du vet, produktionen och jordbruket och transporterna, alla behöver oljan. Ja, och om produktionen stannar, då blir folk arbetslösa. Och då kommer ju ingen rösta på en politiker som gör att det blir så. Och om ingen röstar på mig, då får jag inte igenom någonting alls. Jag förstår inte vad du pratar om. De resurser som finns är de resurser som finns, och så får ni väl fördela dem. Ja, men jag försökte. Men Konjunkturinstitutet, de sätter hårt mot hårt. Åtgärder som sänker Sveriges BNP, de går helt enkelt inte att få igenom. Det är kört. Ja, om inte vi stöttar näringslivet, då flyttar företagen utomlands och då sker ju utsläppen där. Där har de ännu sämre miljölagstiftning. Alltså det här är ju helt sjukt. Det är helt sjukt. Om vi har byggt upp strukturer som gör att vi förstör livsförutsättningarna på jorden, då får väl jag förstöra dem då? Alltså nu är det slut på vädjanden och protester. Den här oljan och gasen och kolen, den ska stanna kvar i marken. Och jag ska lösa det. Jag ska komma på ett sätt. Jag ska få allt att stanna. Allt ska stanna upp. Jag ska kunna sprida ut ett virus. Nej, det får man inte göra. Nej. Nu vet jag. Jag ska hacka banken. Jag ska nollställa alla börser. Alltså, om alla konton är på noll, då kommer vi kunna börja om från början. Men alla resurser finns ju kvar. Havet och åkrarna och skogen, vattnet. De riktiga resurserna. Ja, hon låter lite som Strindberg. Ja, faktiskt. På 1890-talet försökte August Strindberg tillverka guld på konstgjort sätt. Eftersom alla valutor var kopplade till den så kallade guldmyntfoten. Ja, alltså alla tryckta pengar hade sin motsvarighet i guld hos riksbankerna. Så August tänkte att om han kunde tillverka guld på konstgjort sätt, då skulle ju guldmyntfoten falla. Om den livsförstörande industrikapitalismen. Krossa industrikapitalismen! Förbjud, begränsa produktionen av varor till sådana som är av verkliga behov påkallade. Förbjud affischering och reklam. Ty vore varorna av verkliga behov påkallade, då skulle ju konsumenten efterfråga dem och uppsöka dem. Alltså vi skövlar naturen för de kortsiktiga vinsternas skull. Och nu ropar Europa efter svensk trä och pappersmassa. Men jag kommer ställa allt på ända. Jag har nämligen tagit fram ett recept på guld. Snart kommer vem som helst kunna tillverka guld, och då faller hela guldmyntfoten. Hela ekonomin ställs på ända. Men är det inte lite det staterna gör nu för tiden när det krisar? Tillverkar nya pengar och släpper ut på marknaden. Jo, det är mycket som har hänt sen Strindbergs tid. Pengar är inte längre kopplade till verkliga värden. Jod. Osläckt kalk. Neutralisera med kallihydrat. Isätt svag ammoniak. Det blir brunt. Och sedan grönt. Och på ytan simma fläckar liknande fett. Jag är nog ingen föreningsmänniska.
Jag gillar inte möten, blir bara trött och arg. Vill inte bli kassör, vill inte äta gillekakor. Vill inte vara med folk som inte är mina vänner. Och mina vänner är likadana som jag. Men något måste ju förändras. Något drastiskt måste ske. Och för drastisk förändring krävs drastiska åtgärder. Jag vill ju störta Staten, jag vill knäcka systemet. Jag vill ha blod och eld och det ska hända nu. Men inte skicka en remiss på ett styrelsebeslut. Jag vill ha rök Och svavel, jag vill spränga regeringen. Men det får man inte säga i det här jävla landet. Som det här inte ska rinna ut i sanden. Fixar jag det själv i min källare ikväll. När reglerna inte gäller får man använda sin list. Och en mans frihetskämpe är en annans terrorist. Anonyma hacker! Alla konton är på noll. Och kapitalet och statens kontroll får sig ett nådaskott och blir ett minne blott. Så en ny värld kan träda fram. Jag ska hacka banken, jag ska knäcka koden. Jag vill ha bort all skit och det ska hända nu. Med gröna blinkande siffror och något pipande ljud. Jag ska heala worlden, jag ska fixa vår framtid. Så är det ordnat sen och jag kan somna stolt medan världen rullar vidare i full revolt. Allting ordnar sig. Jag måste bara lära mig. Programmering. Lyssna på något. Så det kommer inte gå. Hacka alla banker. Ingen idé. Jag skulle bara vilja slippa utnyttja andra. Eller själv bli utnyttjad. Men tänk om det kunde bli så. Tänk om jag fick leva i ett samhälle där jag får bidra. Och veta att mitt liv inte går ut över någon annan. Ja, där vi varsamt tog hand om naturen och varandras kreativitet. Äsch, förlåt, jag är naiv. Jag kan inte göra det här. Det är ingen idé. Det kanske ändå är för sent. Tänk om det är för sent. Besparingarna rök i sista finanskrisen. Det gjorde ju mina lägenhetslån också. Ja, fast banken tog ju lägenheten då förstås. Nu har vi det vi har och det vi tagit. Dieseltraktorerna står stilla. Och de näringsfattiga åkrarna ligger obrukade. Vi odlar på en ockuperad del av en hage här borta. Lägger ut fällor och fiskar i kanalen.
männen och vi är 4 vuxna och ett barn här i den här stugan. Vi försöker inte skydda odlingarna när det kommer rövarligor. Vi har ändå inte mycket att ta. Vi vill bara slippa våld. Ella, Ja. Förlåt. Vad ska jag göra då? Alltså, hur ska jag kunna fixa det här? Alltså, vad finns det ens för krafter som kan vända den här utvecklingen? Ja, det finns ju några saker. Klimatnätverk och organisationer pressar på för att oljan ska stanna i marken. Norska staten stäms för oljeborrning i Arktis. Naturskyddsföreningen kämpar på år efter år för att skydda vår biotop. Barn och unga demonstrerar och de vuxna ansluter sig till deras kamp. Urbefolkningar försöker skydda land och vatten. Gruvor stoppas och nätaktivister samlar fler och fler. Medvetenheten om situationens allvar ökar och sprider sig. Förra året i september så demonstrerade över 6 miljoner människor mot klimatförändringarna. De krävde en riktig förändring för att rädda vår planet. Men BNP och tillväxt står ju fortfarande över allt det där. Okej, men det kanske är för att förändringskrafterna inte är tillräckligt starka ännu. Inte ännu. Men de kan ju bli det. Det kunde ju bli som arabiska våren, fast klimatvåren. Naturvåren. Eller bara våren. Alltså tänk den dagen när klimatrörelsen har fått igenom allt vad de vill. Den dagen när skogsskövling är ett minne blott. När ekocid är ett allvarligt brott. Och forskare inte längre kan ignoreras i politiska beslut. God morgon, god kväll, här är det som har hänt och hänt. Välj själv vad du vill tycka om det. Jordbruket omorganiseras nu drastiskt och vi slutar att lägga massa gift i våran mat. Och mängder av bin börjar födas och frodas och flyger nu frejdigt över ängar och mark. Bolsonaro, Putin och Trump och Boris Johnson har alla avgått för att umgås lite mer med sina barn. Bolsonaros uppgift funnit en ny passion för virkning. Det är superkul, säger han och visar sin grytlapp. Våtmarker ska anläggas i öster och väster för att öka vårt upptag av koldioxid. Beslutades enhälligt och demokratiskt på medborgarmötet i Katrineholm. Superkul teater med toppenfina låtar. Åker runt och sprider glädje och meningsfullhet. Skogar och ängar visar ökande mångfald och återhämtas långsamt men i stadig takt. Finns ingen anledning att detta ej kan fortsätta för evigt, säger Ansoriella Jonsson och tillägger att Tillräckligt många människor har nu anslutit sig till klimatrörelsen för att de ska kunna ta beslut om hur resurser ska användas och fördelas. Fast vad gör de då? Ja, men vad har de för idé om hur ekonomi ska organiseras för att vi inte ska vara beroende av exploatering och tillväxt? Alltså det behövs ju en plan. Det behövs ju en plan för hur vi ska förvalta alla resurser. Det är det. Vi skulle behöva en förvaltningsplan.
Andas lugnt, tänk en tanke till sin punkt. Stå med ryggen rak och stå. Våga tro på någonting gott. Andas in, andas ut. Tro att allting har ett slut. Bygg en rimlig koja, ring till en vän. Indas och lyssna på hur regn faller mot taket. Andas i ditt bäcken, se på din värld. Älska din nästa, för vem ska man annars älska? Känn hur dina fötter får tyngd och slå rot. Älska din nästa och de nästa och de nästa. Hej Stina, det är jag. Ella. Ja, men förlåt att jag inte hört av mig på ett tag. Jag har inte mått så bra faktiskt. Men du, jag tänkte om jag kunde komma över till dig. Om jag skulle vilja tänka tillsammans med dig om en grej. Ja, det är om en förvaltningsplan. Ja, men jag förklarar när vi ses. Ja, men jag kommer direkt. Okej, ses snart.